var det dags, herr Bäckström. Jag häller ner. Då ska vi se vad som är på tapeten. Nu är det ju Dr. Jekyll och Mr. Hyde här på agendan. Och då undrar jag, herr Bäckström, föredrar herr Bäckström boken eller spelet? Jag väljer spelet, häller ner. Då får du spela och jag får läsa. Varsågod. Tack så mycket, häller ner. Nu sa jag boken. Dags nu, herr Bäckström. Är du säker på detta? Herr Rolfe i Amerika har ju varnat oss för detta spel. Jag är säker. Dr. Jekyll and Mr. Hyde från utvecklaren Bandai är ökänt för att vara ett av de absolut sämsta spelen till Nintendo Entertainment System. Och det säger inte lite. När Angry Video Game Nerd visade det första gången, då visade han liksom TV:n lite skevt, så här, lite smygfilmat liksom, för att spelet var för hemskt för att visa. Vi kommer att spela det spelet. Och vi kommer att visa det i det här avsnittet. Vi kommer att göra som oss själva och som våra alter egon, herr Lenier och herr Bäckström. Så välkomna in på den här märkliga, bizarra, litterära tv-spelsresan. Jaha, det är ett spel om att vara ute och gå. Ett gåspel. En gåsimulator kan man säga. Utan poäng. Tänk Super Mario, fast utan action och 7 gånger segare. Det låter la sköj. Herr Lenier, spelet är väldigt segt. Nej, herr Bäckström. Det vilar ett litterärt lugn över berättandet. Fast det är ju action i spelet. Alla vill ju se Jekyll död. Verkligen, alla. Folk springer på honom, skjuter slangbällar på honom eller lägger bomber framför honom. Det är ett väldigt brutalt spel. Frågan är vad Jekyll har gjort egentligen för att dra på sig hela världens hat. Inte konstigt, han vill härska och sundra sen när han blir Mr. Hyde liksom. Han vill liksom bara ha revansch på hela jävla skiten. Ja, han vill bara bli älskad. Han är missförstådd. Ja, det måste vara så. Låt dig inte tro att det är några nobla gentlemän som vandrar på stadens gator. Det är fullblodspsykopater. Ja, de här bomberna alltså.
Bomberna i det här spelet är de sjukaste bomber i ett spel någonsin. De upphäver liksom fysikens lagar. Explosionerna liksom drar till sig saker. Man sugs mot explosionen. Enda chansen man har det är att hoppa och vara i luften när det smäller. Men det funkar bara ibland. Och man blir av med halva livet om man blir skadad. Ibland hela livet till och med. Det är så sjukt oförlåtande det här spelet. Alltså det här med bomberna alltså. Tänk om det skulle hända i verkliga livet. Hur sjukt vore inte det? Ibland möter man bombgubbar som går liksom en nivå nedanför en själv. Och då är bomberna totalt ofarliga istället. Logik i designen? Någon? Lite om spelmekaniken. Man spelar både som Jekyll och Hyde i spelet. Det gäller att jobba sig fram som Jekyll så långt som möjligt åt höger. Förlorar man all energi, och det lär man göra, blir man Hyde och tvingas jobba i motsatt riktning. Spelet blir då ett shoot 'em up där man samlar poäng för att komma tillbaka som Jekyll. Okej, jag repeterar bara så vi är på det klara med hur det här funkar. Man börjar alltså spelet som Dr. Jekyll och rör sig framåt åt höger. Om man dör förvandlas man till Mr. Hyde och rör sig i motsatt riktning, det vill säga åt vänster. Grejen är att när man är Mr. Hyde så jobbar man sig liksom tillbaka på livslinjen där, va? När man går åt vänster. Kommer man till en punkt där Dr. Jekyll är i den andra världen så att säga, då dör man. Då är spelet slut. Så kruxet är att ånga på med Dr. Jekyll och bli Hyde så lite som möjligt. Komma så långt som möjligt åt höger. Det är liksom poängen. Man kan klara spelet med Dr. Jekyll. I slutet väntar i så fall en kyrka och ett bröllop, sägs det. Det har vi aldrig sett, vi har aldrig varit där. Man kan också klara spelet med Mr. Hyde. Då väntar den sista bana där man hoppar på hustak, och i slutet där väntar en boss. Vi har varit på den bossen och slagits, men vi har aldrig klarat den. Och ungefär där har vi det här spelet i ett nötskal. Alltså, nej, jag fattar inte. Jag tror vi har förklarat hela spelet nu. Hela grejen. Mycket mer finess finns inte. Man samlar visserligen pengar i form av Mr. Hyde av någon anledning. Men inte som Jekyll. Det är som Hyde man samlar pengar. Och det man har pengarna till, hör och häpna, det är att muta operasångerskor. Hur ofta gör man det i ett spel? Mutar operasångerskor för att komma förbi liksom. Ja, de här operasångerskorna är ju en mardröm alltså, så att det underlättar ju att ha en slant på fickan alltså. Muta sångerskan. Ja, precis. Det är precis som Melodifestivalen, kan man säga. Det vi har kommit fram till är att det handlar om att jobba sig så långt man bara kan åt höger med Jekyll för att ha en chans senare i spelet i alla fall. Så att var Jekyll så mycket som möjligt, var Hyde så lite som möjligt och jobba sig fram. Och akta er för alla invånare. Eller akta er för allt. Invånare, djur, jord. Det blir riktigt svårt en bit fram när de här operadamerna står och sjunger och har sig. Alltså. Ja. Angst.
Det är inget roligt spel alltså. Det är ett riktigt ångestspel det här alltså. Bokstavligt talat. Det är nästan roligare att gå ut och gå på riktigt än att spela det här spelet. Ja, bina är mindre aggressiva i alla fall. Ja. Och folk man möter på gatan är mindre aggressiva. Det också. Det är inte så många som lägger bomber framför en när man är ute och går i Ronneby. Nej, inte vad jag har släppt på i alla fall. En kyrkogård? Igen? Är det inte väldigt mycket kyrkogårdar i den här staden? Det måste vara den femte kyrkogården vi kommer till. Ja, men det är inte så konstigt här eller nere att det är så pass många kyrkogårdar. Men folk lägger ju ut massa bomber hela tiden. Ja, det är klart. Den här staden skördar många offer. Det är den enda rimliga förklaringen. Ja, här Linné. Det är skönt att man inte lever på slutet på 1800-talet. Det är min sann tur. Svettigt. Kom igen nu, Hellinge. Jag har inte förhoppats ångeska. Ja, de är lömska. De där kulturarbetarna. Det enda vapen man får i den här onda världen, det är en käpp. Och det är en käpp som är helt totalt verkningslös. Det händer inte ett skit när man slår med den. Alltså, vad har man ett vapen i ett tv-spel till om det inte går att använda det till att slå med? Det är helt sjukt. Varför designar man in ett vapen som inte funkar? Men slå honom med käppen, herr Bäckström. Jag är ju det. Ja, men slå med käppen. Ja, jag gör det! Det händer ingenting när du slår med käppen! Jag missar ju! Är en käpp så värdelös tillhygge? Det förefaller märkligt. Du kan slå och slå och slå. Alltså den här käppen tar inte koll på någonting alltså. Jo, det finns en sak i spelet som käppen biter på. Och det är, hör och häpna, det är bin. Det enda käppen biter på är ett bi. Hur patetiskt är inte det? Man skulle kunna tro att det biter på en spindel när det biter på en bi, men nej. Det verkar som att det enda man kan slå ihjäl är ett bi med käppen. Ja. Han kanske har det som bisyssla. Ah. Visst, det är dåligt, men inte så dåligt. Man kan säga att jag är positivt överraskad. Jag har spelat spel som är sämre, ärligt talat. Jaså, vilka spel är sämre menar du? F-15 Strike Eagle. Ja, det är inget bra alltså. Days of Thunder, det är sämre också. Four Player Tennis. Ja, och sen de här Alien Wrestling-spelen som vi har gjort ett avsnitt om, de är sämre också. Det finns ganska många ändå. Top Gun 2, Second Mission, det är riktigt dåligt. Alltså. Spirit of Speed var inget bra heller alltså. Mm. Det
Det är inte det dåligaste vi spelat, men ja, det är ju topp 10 dåligast i alla fall. Du kan inte säga dåligast. Det är inte grammatiskt rätt. Det heter sämst. Ja, just det. Dålig, sämre, sämst heter det. Topp 10 sämst spel då. Det är topp 10 sämsta spelen. Ja, okej då. Ni fattar vad jag menar i alla fall. Vad tycker herr Bäckström om min nya hatt? Inte nu, herr Lenné. Ser du inte att jag är upptagen? Jag tycker den är fin i alla fall. Akta dig för bomben, herr Bäckström! Hoppa, hoppa! Alla som har lyckats spela sig så här långt vet att den här banan är en formidabel mardröm. Alltså här får spelet Donkey Kong-komplex helt plötsligt. Här ska man hoppa över tunnor med en spelkontroll som är totalt stelopererad. Ah, skydda dig förbi! Det är liksom omöjligt. Man får skada hela tiden. Enda trösten är att blir man Hyde här, och det blir man ju. Då kommer man ganska lätt till hustaken, så då kan man liksom försöka klara det på Hyde-sättet spelet liksom. Men det går inte det heller. Så, här kan man gå in i husen, så att teoretiskt sett kan man liksom undvika en explosion på det sättet. Eller en tunda, men det funkar nästan aldrig. Det är så sjukt. Alltså, spelet är inte gjort för de här snabba hoppen. Det här är dålig design. Det är så sjukt dålig design. Det blir liksom ett helt annat spel som kräver en helt annan spelkontroll som man inte har. Vi har spelat det här spelet i timmar bara för att komma till den här omöjliga femte nivån, och det är så sjukt frustrerande. Det är så sjukt alltså. Nu är gränsen nått. Nej, det här går inte längre, herr Bäckström. Jag har faktiskt utvecklat ett serum för sådana här situationer. Jag har tillbringat många nätter i mitt laboratorium för att framställa denna dryck som ska hjälpa oss att bemästra ångestspelen. Det är en dryck som höjer prestationen markant hos den som intar den. Sådana brukar aldrig vara en bra idé. Varför säger du så? Det är ju en suverän uppfinning. Det är ett enzym som markant höjer prestationsförmågan i kroppen. Och det stärker modet och det stärker moralen.
här heller ner. Jag tror fortfarande inte att det är en bra idé. Jag provar den på mig själv. Du kan inte hindra mig, herr Bäckström. Jag tänker inte ha serumet. Jag tänker göra det nu. Precis när jag startade igång Jekyll och Hyde. Som kom igen. Nu ska vi se om det är så pass dåligt som de säger att det är. Vänta nu. Måste du verkligen spela det spelet? Kan vi inte skita i det? Men det... Gör någonting annat. Ja, det är ju fint väder. Så vad sägs om en promenad ute i parken?